Ja, igår cykling ute. Träffade på Thomas, en kompis, klubbkompis. Jäklar vad kallt det var. Jag satte på mig brynja, cykeltröja, armvärmare och väst. Gick ut och insåg att nej, det får bli vindjacka också. Det var svalt igår faktiskt. Nu börjar hösten komma. Det är nu man börjar längta efter lite sol och värme. September var ju superfin. Och nu de här cykelkross-tävlingarna som har varit har ju också varit riktigt bra. Det var ganska svalt faktiskt på Täby park. Nu är det fullt här framme, Tommy, men annars skulle du ju... Vi kör väl H50, va? Ja, vad fan. Jag har inte ens sett kameran, jag är för lugn med det. Ta det lugnt då. Tjena, mannen. Du är ju stark ändå, så att du fixar det här. Ja, hoppas det. Kul att se dig på den här banan. Ja, har du huvudet här? Ja. Ja, det har jag beställt också. Vad sa du? Han är ungdom. Ja. Tommy! Det var tungt. Tungt, men det gick bra. Ja, det var jättetungt för mig idag. Fy satan. Många goa killar är här och kör. Vilken bana. Vilket arrangemang. Har du missat det här så har du missat något. Ja, riktigt, riktigt kul. Men fy tusan, idag var det jobbigt för mig. Det var riktigt jobbigt faktiskt. Blåste grymt hårt faktiskt. Men rolig bana där. Men det är inte det jag tänkte prata om, utan jag tänkte faktiskt prata om Gran Canaria. Denna fantastiska cykelö. Vi körde ju förra året ett antal etapper. Vi körde Santa Lucia. Vi körde, ja, den som gick bort mot San Nicolas. Och i princip Valley of Tears, fast grusvägar kan man väl säga. Ja, den regionen. Vi körde en gammal MTB Open-bana, fast ja, inte riktigt hela då såklart, men ganska mycket fantastiska grusvägar där uppe på steppen. Och sen så körde vi en annan sväng, jag kommer inte ihåg den heter nu, men jag kommer länka till den här nere. Men och den kommer vi faktiskt köra i vinter igen. Fantastiskt, alltså man får gå tyvärr i en halvtimme uppför. Ja. Ja, det är vackert här. Nu börjar vi komma upp i tallskogen. Hike a bike! Ja, det är vackert. Ah, Kalle, jäklar namma, vilken härlig grusväg och vilket område.
Men det är det väl värt. Sen är det fantastisk cykling. Vägar som går liksom på kammen och även på bergssidorna. Och man ser de andra bergssidorna när man cyklar. Och det är liksom tallskog med så här stora kottar. Och så till slut så kommer man upp mot Ayacata. Och sen så blir det ju asfalt ner. Och sen så kommer vi köra Grand Canyon. Grand Canyon kommer vi köra även den här gången. Och vad är det jag tjafsar om då? Jo, den 19-26 januari så åker jag ner till Gran Canaria och bor på Casa Calma. Det klappar. Ja, det var klappar. Det är så häftigt här. För med en sån här oregelbundenhet, eller en regelbunden oregelbundenhet, så kommer det ju cyklister rullandes ner från den här vägen här till. Alltså vilken jäkla cykelö det här är. Ja, det är det. Och placeringen är ju som sagt var helt perfekt. Det är som fågelskådning. Vi kollar om vi känner igen, vilka vi känner igen. Och om ni går in på Insane hemsida och kollar så finns det ett event där. Jag kommer även länka till det här nere. Så ni kan gå in där och anmäla er. Och när du anmäler dig så ska du namnge Stefan Ek. Då får du 1000 spänn i rabatt. Om du gör det innan sista oktober. Så kod Stefan Ek. Då sparar du 1000 spänn. Och det här är all inclusive. På kvällen så käkar vi tillsammans. Det är en kock som lagar maten. Det är goda viner. När du kommer hem från cyklingen, vill du ta en öl, alkoholfri om du vill, så finns i kylen. Man plockar ut det. Man tar vad man vill ha. Kanske tar man några rester från gårdagens middag om det finns kvar. Men ja, frukost, samma sak där. Du går upp, frukosten serverad. Man bor två och två i rummen. Det är extra tillägg om man vill bo själv. Det finns bara 13 platser. Det gäller ju att vara ganska snabb på knappen. Tror jag. Jag vet inte. Jag tycker det är prisvärt. Det är klart att det är några spänn, såklart. Men du får ju allting. Det finns sportdryck, det finns gels, allt sånt som du kan plocka med på din cykeltur. Återigen, mat, dryck. Ja. Och guider och följebil om det behövs. Det får vi se, det vet jag inte. Det går inte att ta följebil på de här grusvägarna vi kör. Utan då får man ju bli upplockad i så fall om någonting skulle ske. Ah, en lyxsemester, en lyxcykelsemester helt enkelt. Och de här vyerna. Galet, galet vackert, som alltid. Ja. Jag vet inte, jag tror att mountainbike 1-0 på den här idag. Helt klart schysst att köra mountainbike tycker jag. Jättefin stigning, jag har stigit upp för länge nu. Man vet inte om man ser, men där nere så ligger ju vindkraftverken. Och Santa Lucia, där borta ligger Santa Lucia. De här vyerna som finns, det är ju sagolikt. Alltså jag måste säga att jag har ju varit här och kört så många år. Både mountainbike och landsväg. Och jag tycker att har varit ner och kört massa landsväg. Testa. Testa och kom hit och kör lite grus. Jag kommer nog förmodligen köra en hardtail. Men är det så att ni är duktiga på gravel och känner att liksom ni är bekväma med den, så skulle jag säga 42 år minst. 45 år skulle jag rekommendera. Jag kanske ser till att få, och en bra utväxling. För det är ju brant. Jag sticker inte under stolen med att det är brant. Jag tänkte så här, den här resan. Ser det som ett mål nu att underhålla din vinterträning ordentligt. För vi kommer vara ute 3, 4, 5 timmar cykeltid varje dag. Någon vilodag om man vill såklart. Men det är tufft. Vi kör också. Det är social ride-tempo skulle jag säga. Det blir ändå jobbigt. Vi stannar och fotograferar, vi snackar och tar en dricker lite och sen så cyklar vi vidare. Så det är inget tävlingstempo på något sätt. Men det är en bra grund inför långloppskuppen nästa år.
planerar att köra lite långlopp och sådär, så tycker jag att det här är en bra startplattform inför nästa år. Och att du får även lite motivation att hålla igång nu efter kanske de här viloveckorna. Jag som håller på med cykelcross håller ju igång fortfarande. Och kommer väl fortsätta liksom hela tiden, tror jag. Det kanske liksom går ner lite i intensitet. Jag har haft det tufft med kroppen efter förmodligen kraschen med revbenen. Den har inte återhämtat sig. Jag märker det idag på tävlingarna på cykelcross. Jag hänger inte med överhuvudtaget. Men skitsamma idé. Jag tycker att är du sugen, gå in och ja, och jag skulle ju egentligen velat lämna det här meddelandet när jag hade fått 500 followers. Ja, tyvärr. Jag är inte där. 480 någonting. Är det så att du gillar det här lite grann och kanske vill vara med och se mer av de här erbjudandena som kommer komma lite då och då, tryck på den här prenumerationsknappen. Det är inte så dumt faktiskt. Nog om det. Gran Canaria. Vilka vyer. Kolla. Men du, gå gärna in och anmäl dig så fort som möjligt och betala den här startavgiften. 2,5 istället för 3,5. Du spar 1000 spänn. Det är ganska stor procentsats. Hörrni, vi hörs. Mine since day one, this is real grinding. I'm still climbing, while you still trying, I'm still shining, it's real blinding. And I'm getting hotter too, talking top two, I'm not a two. You let the pressure bother you, and I do what I gotta do. Let's go hard. Me. Flow is on atomic, I'm starting fires with poetry. The heart is out, staying loyal, no falling out. And if you step into the court, be ready, we balling out. Yeah, the coldest of tunes, they know we bring, don't try this. And no in between, we go for these dreams in silence. Hard work, don't mistake it for magic. We been shooting in the gym, this is target and practice, yeah. And I'm just getting started, getting feedback. It's all in reputation, I ain't a secret. All facts, all black dress code. Pay me my respect, collecting every debt. Oh, the hardest.